Vad gör en vänelev? Vi svarar på alla frågorna som sjuorna har till vad gäller det här högstadiet. Och sen så får vi till Kåpo med dem och det var nog väl det viktigaste. Okej, okay. Varför har du själv valt att bli en vänelev? No, jag tyckte nog att det var kiva. Okej, okay. Vad är roligt som vänelev då? Det legendaren är väl, man missar timmar, men nu är det nog riktigt kiva bara sådär, och sen vet jag riktigt varför. Men vad brukar ni göra på husen då? Nå, nu håller vi på med det här resa runt i världen. Och då lagar man en förrätt, en varmrätt och en efterrätt. Okej, vad gör ni annat än mat? Nå, efter att vi har lagat mat så ska vi diska upp allt och städa efter oss. Ja, nu ska vi planera en etta. Den första bostaden dit man ska flytta sen efter. Okej, okay. Är det spännande att planera en etta helt själv? Det är roligt när man har variation till att laga mat. Okej, vad tycker du att det är bra med gymnastiken på högstadiet? Nu är det nog alltid ganska bra. Folk bokar inte på vintern och särskilt och sånt. Okej, nu vad tycker du att det är för skillnad från lågstadiet? Man får göra mycket mer, olika saker. Okej, tycker du om att dansa här i jumpan då? Nu är det nog helt kiva. Kanske lite nåt på 20, men nu är det kiva sen. Ja, det är kiva. Hur är stämningen här inför vinterbalen som ska komma här på fredag? Nu är det nog helt kiva att man får nog dansa och höra på musik och sånt. Ja, bättre än timmar i alla fall. Okej, var det roligt att dansa där? Ja, det var nog roligt, men det var synd att vi inga slapp i duschen efteråt. Jag hade handduken hemma, annars skulle vi ha kunnat haft ännu roligare duschen efteråt. Och det där humpa är alltid kul. Ja, ja, det är bra att inte gammal dansa. Vad är stämningen här inför vinterbalen? Ja, det är bra. Jag ska spela med ett av mina band och hoppas att folk kommer dansa. Och stämningen är fin. Vi hoppas här att det blir en riktig balstämning och alla med finklädda och glada. Ja.